Det är gäddfrossa, Marko. Ja. Det är gäddfrossa. Titta hur den ligger. Nej, den är tjock. Ja, det är fin. Hur mycket vägen tror du? Det är en spänning från att man liksom till att draget landar i vattnet tills att det är tillbaka i båten. Mm. Eller Tony Montana? Jo, men Tony Montana. Jo, men så är det. Sen blir det blir lite sjukt för det, alltså, poppen blir jagad. Alltså instinktivt så börjar man ju påveva fortare. Alltså det gäller ju att hitta rätt timing där. Men det har Marko gjort klockan. Ja, uppfunnit double tap. Ja. Och det är ett resultat, för jag tror att jag leder faktiskt. Ja. Har inte jag fyra gäddor? Ja. Ja. Fyra eller fem. Och en abborre på 720 gram. Ja, som vi inte orkade filma. Ja, just det. Så kan det vara ibland. Så är det. Double tap. Filma double tap. Kom igen. Det ser ut som en skadad fisk. Marko. Ja, det smakar sushi. Det är kul på popper. Fantastiskt. Abu popper. Ja. Glöm inte, det är viktigt att det är Abu popper. Okej, okay. Abu. Gotcha. Nu får du simma tillbaka. Hej då! Yeah! Fan vad nice. Fy fan. Vi har precis börjat. Ja. Jag vill aldrig åka hem. Jag kanske ställer in min spelning imorgon bitti. Eller imorgon bitti, jag säljer min spelning imorgon. Okej! Ja, det tar till. Som Tony Montana fick sin 10,3 kilos gädda. Så att det är våran gädda. Japp. Och även din, Johan, lite grann. Tack, tack, tack. Ja, det var ju en krocklig landning där med... Ja. Ja. Ja, Johan kämpade. Ja, det var... Jag skulle aldrig våga sätta ner min hand där. Jo, ja, du kommer dit. Du kommer livrädd, dit. Livrädd. Du kommer dit. Jag är rädd. Kommer ihåg innan vi åkte hit, då var det ingen gäddfiskare heller. Nu är det ändå att göra bara. Nu ska jag ta 12. Ska ta 12. Har du tänkt på det? Du har vänt. Jag har glömt bort det. Jag har svikit abborren. Jag är otrogen. Ja. Det var därför jag kom hit, för att vi ville ha abborren. Och det enda jag vill ha är gädda. Nu har du tvärvänt. Ja. Härligt. Och sätta handen in i munnen på den. Där är man. Och bara stora... vissa skakar. Nej, inte det. Vilken jävla gädda! Abupopper! Helvete! Fy fan!
Det står fisk nu, Marko. Jag vet. Jag är glad. Det är färs nu. Där är bra. Du ser till att inte spänna den rakt upp så där, Marko, utan att du liksom lägger den lite åt sidan. Vad fan ska jag göra? Det är lugnt. Okej, ta bort åran, Tony. Jag tänker bara hålla den så här. Ja, bra, Marko. Du drillar den bra. Oj, det är färs. Han kommer aldrig. Jag sätter in handen. Vart? Skakar. Det var bort här. Vad tar bort? Där nyper du. Så. Fy fan. Men den är tjock. Ja, det är fin, Mark. Hur mycket vägen tror du? Ja, det är en 8, tror jag. Ta en bild med din mobil. Ja, här fick jag en fet gädda nu. Jag är chockad. Jag tror att det här är personbästa för att jag börjar få lite mjölksyra i armarna. Det väger för mycket. Den är fantastisk. Den tittar på mig och är väldigt arg. Sjuk fisk. Den är skitsnygg. Är du skakig, Marko? Nej, jag är helt förstörd. Jag vill inte fiska mer. Jag är klar. Du skötte det bra. Ja, för fan. Det blev pers på gäddan. Får vi höra vad den vägde nu då? 8-3. Och den simmar iväg glatt, vi tappar den lite i releasen. Ja, precis. Jag var dålig på att lägga ut den, men vi tog upp den och sen drog den. Hon drog iväg fint. Marko, det här med gädda nu då, är det kul att fiska gädda eller inte? Gädda är extremt kul att fiska, det är häftigt. Men jag kan säga att helt allvarligt, det här med själva att ta gälgreppet och hålla i den och den börjar sprattla, det är läskigt. Alltså, det är jättebra nu. Ja, absolut, men det är ändå mäktiga, stora, starka djur, så att jag har extrem respekt för dem. Ja, det är bra. Och sen det viktigaste är att hon mår bra och fick simma iväg och sådär, men det så man får försöka göra det här med vägningen och allting ganska fort. Men det är fortfarande, jag är ju rädd hela tiden. Och det ska jag vara, för det är, ja. Men det gick bra. Det gick skitbra, det gick jättebra. Du tog fighten, du låg ju fighter och hade showa. Jag gjorde det, eller hur? Vilken scener var då? Filma mig, ja, filma mig, jag ligger. Jag bara, nej, jag vill filma fisken. Fan, det är ju flams och trams kvalificerat det här avsnittet. Jag är skakig. Jag ser, du skakar. Ja, det är. Nästan så här panikchock att jag börjar frysa lite grann. Det var stadig fyra. Ja, fy fan. Ja, du skötte det klockrent. Ja, jävlar. Och så blir det här lilla halvkaoset också. Ja. Alltså, det hör till, eller? Ja, men alltså, även fast man har fått något så här, blir det faktiskt inte. Får vi läsa om det i detalj på Markos blogg. Och nu ska vi smacka bilden på kanal gratis också. Ja, man, respect, man. Fan, vad roligt. Shit. Vad fan? Vad ska vi göra nu? Är vi nästan klar. Du har fått pers på borre och pers på gäddarna. Kolla vad glad han är. Nej, fy fan, fantastiskt. Jävlar, vilken gäddare, va? Fy fan. Vi tar en till. Det är fortfarande ljus. Det är gäddfrossa, Marko. Ja. Det är gäddfrossa. Alla har vi varit där. Sjukt. Men det är det här som är tjusning med allting. Det plötsligt händer det. Läskigt fan, alltså det är... Ja. Jag måste bli mer bestämbar när jag håller i fisken. Ja, men det... Det är svårt att veta också. Okej, sen står fisk, hur mycket sprattlar den? Okej, och sen så åkte jag ur greppet och sådär, men det var fan... Men kroppen skriker ju att den är inte bra. Släpp för fan. Det är inte bra. Nej. Vi fiskar med. Nej, jag är klar. Alltså, om ni vill fiska med. Det var alltså det. Man kan inte åka hem när det är så här. Eller så åker vi in och så bjuder jag på middag. Vad jävlar. Det var skitcoolt.
Men vad fan, man måste vara erfaren alltså, om man sitter i en båt. Alltså, om jag ska vara där själv, varför fan ska jag kunna få bort kroken? Och, ja. Alltså, att fan, det är... Ja. Tänk dig Fransson och alla dina duktiga kompisar på AB-klass allihopa som landar sådana här monster ensamma. Nu får du simma tillbaka. Hej då! Yeah! Fan vad nice. Fy fan, vi har precis börjat. Ja. Jag vill aldrig åka hem. Jag kanske säljer in min spelning imorgon bitti. Eller imorgon bitti, jag säljer min spelning imorgon. Okej! Okay. Ja, det tar till. Gäddfrossa, Marko. Ja. Gäddfrossa. Titta hur det ligger. Men den är tjock. Ja, det är fin. Hur mycket vägen tror du? Det är en spänning från att man liksom... till att draget landar i vattnet tills att det är tillbaka i båten. Mm. Eller Tony Montana? Jo, men... Tony Montana. Ja, jo, men så är det. Sen blir det blir lite sjukt för det. Alltså, poppen blir ju jagad. Alltså, instinktivt så börjar man ju påveva fortare. Alltså, det gäller ju att hitta rätt timing där. Men det har Marko gjort klockan. Ja, uppfunnit double tap. Ja. Och det är ett resultat, för jag tror att jag leder faktiskt. Ja. Har inte jag 4 gäddor? Japp. Ja. 4 eller 5. Och en abborre på 720 gram. Ja, som vi inte orkade filma. Ja, just det. Så kan det vara ibland. Så är det. Double tap. Filma double tap. Okay. Är med? Det ser ut som en skadad fisk. Det är Marko. Ja, det smakar sushi. Det är kul på popper. Fantastiskt. Abu popper. Ja. Glöm inte, det är viktigt att det är Abu popper. Okej, okay. Abu. Gotcha. Det var ju på det här sättet som
Tony Montana fick sin 10,3 kilos gädda. Så att det är våran gädda. Japp. Och även din Johan lite grann. Tack, tack, tack. Ja, det var ju en krocklig landning där med... Ja. Ja. Ja, Johan kämpade. Ja, det var... Jag skulle aldrig våga sätta ner min hand där. Jo, ja, du kommer dit. Du kommer livrädd, dit. Livrädd. Du kommer dit. Jag är rädd. Kommer ihåg innan vi åkte hit, då var du ingen gäddfiskare heller. Nu är det andra att göra bara. Nu ska jag ta 12. Ska ta 12. Har du tänkt på det? Du har vänt. Jag har glömt bort det. Jag har svikit abborren. Jag är otrogen. Ja. Ja. Det var därför jag kom hit, för att vi vill ha abborren. Och det enda jag vill ha är gädda. Nu har jag tvärvänt. Ja. Härligt. Och sätta handen in i munnen på den. Ja, det är man. Och bara vissa skakar.